Hej och välkomna till Smash 24 och kul att ni är med oss idag. Jag heter Raul och med mig här i studion så har jag Rebecca och Kevin. Hej! Här på Smash 24 så har vi pratat om att vara en efterföljare till Jesus. Och tidigare veckor så pratade vi om Paulus och Ananias och flera andra personer som har varit efterföljare till Jesus. Dessa personer kan vi läsa om i Bibeln. Och vi har också pratat om att när vi tar emot Jesus kärlek så förvandlar han om våra hjärtan. När vi lever nära honom och låter liksom Jesus forma oss så fylls våra hjärtan av mer kärlek till andra människor. I Bibeln kan man läsa om de första efterföljarna till Jesus och om den första kyrkan. Där står det att de delade allt de hade tillsammans med varandra. Det stämmer. Och det står till och med att de var omtyckta av hela folket. Hur kunde det bli så, tror ni? Jag vet. De var snälla och delade med sig av det de hade. Och de berättade om Jesus för andra. Ja, och de hjälpte andra människor som hade det tufft på olika sätt. Till exempel Tabita. Kolla här! För länge sedan i en stad som heter Joppe bodde en kvinna som heter Tabita. Tabita hade några vänner som var efterföljare till Jesus. De träffades varje dag och delade allt de hade tillsammans. De hade bestämt sig för att de skulle göra allt de kunde för att hjälpa andra människor. I Joppe fanns många människor som hade det svårt på olika sätt. Många var fattiga, sjuka och hungriga. Och Tabita och hennes vänner försökte hjälpa till så gott som de kunde. Tabita hade upptäckt att hon var bra på att sy. Och hon hjälpte fattiga människor med att sy nya kläder till dem. Hon hade sytt skjortor och mantlar. Och hon lagade det som var trasigt och sydde nya kläder till de som behövde det. Tabitas hjärta för andra människor var stort. Kärleken från Jesus gjorde Tabita starkare så att hon kunde ge mycket kärlek vidare till alla andra. Tabita var bra på att se och hjälpte andra människor att se kläder till dem. Men vad mer kan man göra om man inte kan sy till exempel? Ja, man kan ju samla ihop sina kläder som man inte använder och ge dem till någon som behöver det. Eller så kan man dela med sig av sina pengar. På Smash så samlar vi ju in pengar till en ko som vi ska ge till barnen i Gakwende. Det är en riktigt bra grej. Nu ska vi se hur långt vi har kommit med insamlingen. Wow, vilken otroligt bra start vi haft. Och tack till alla er som har varit med och gett. Och om du vill fortsätta vara med att samla in pengar till en ko, swisha då till det här numret. Hörrni, ibland är det ju inte alltid så lätt att hjälpa till. Eller att visa kärlek. Man kanske inte vågar, man kanske inte vet hur man ska göra. Eller man kanske inte vet hur man ska hjälpa till. Då kan vi be Jesus om extra kraft. Kolla här så ska jag försöka förklara lite bättre. Ibland kan vi känna att det är svårt att hjälpa till. Det kan ju vara på grund av olika anledningar. Här så har jag två glas. Om jag lägger pappret över här, över de här två glasen. Tror ni då att det tredje glaset kan stå upp om jag lägger den ovanpå? Nej, det går ju såklart inte. Glaset är ju för tungt. Det ska vi få se nu. Precis, ni hade ju rätt. Och att vi människor kan vara som det här pappret, eller i alla fall känna oss som den. Att vi inte klarar att göra en del saker själva. Vi kan känna oss svaga, men i Bibeln så står det att när vi är som svagast, då vill Jesus ge oss av sin kraft. Om vi då ber Jesus om hjälp så blir vi ju starkare. Så om vi låtsas att de här veckan som jag har gjort på det här pappret är Jesu kraft, så kolla här vad som händer då. När jag lägger upp det tredje glaset. Wow, vad coolt! Vilken bra grej att komma ihåg. Hur går det förresten med bibelordet för er där hemma?
Kommer ni ihåg det? Andens frukter är kärlek, glädje, frid och tålamod. Vänlighet, godhet, trofasthet, mildhet och självbehärskning. Det står i Galaterbrevet 5, vers 22-23. Nu ska vi strax avsluta här för idag. Men innan vi gör det vill vi se några saker till. Vem kan ni hjälpa den här veckan? Det finns många som gärna tar emot lite extra hjälp från dig. Ja, fundera på vem du skulle kunna hjälpa lite extra den här veckan. Skriv ner deras namn på en lapp och så att du inte glömmer bort det. Har du något som du vill att vi ska be för eller tacka för? Gå in på hejsmash.se och klicka på vi ber. Så skriv ner det så kan vi be för det under veckan. Behöver din familj hjälp med något? Gå in på hejsmash.se, klicka på vi hjälper, skriv ner vad vi kan hjälpa dig med och sen skicka det till oss. Och prata mycket med Jesus i veckan och glöm inte att du kan be honom om kraft och hjälp. Han älskar att få dela livet med er och höra hur ni har det. Ha en välsignad vecka så ses ni snart igen. Hej då! Hej då!